börja. Mm. Men börjar du istället. Okej. Okay. Jag ska bara säga det här och gå sen. Alltså, för det första så har ni någonting emot Natasha, min fru. Och det har jag lagt märke till sen den dagen vi gifte oss. Om det intresserar er så är Natasha en underbar människa. En rättfram människa. Nobel. Hederlig. Det är min åsikt. Jag älskar min fru och jag respekterar henne. Förstår ni det? Jag respekterar henne och jag kräver också att andra ska göra det. Jag upprepar. Natasha är en underbar och hederlig människa och alla era klagomål. Ursäkta att jag säger det här, bara gnäll. För det andra så har någon tycks ni vara arga på mig att jag inte blir professor och ägnat mig vetenskapen. Men jag arbetar i landstinget. Jag är landstingsman och det sätter jag lika högt och finner jag lika viktigt som att tjäna vetenskapen. Jag sitter i landstinget och det är jag stolt över, om det intresserar er. För det tredje så vill jag också säga, jag har intecknat huset utan att fråga er om lov. Det var fel, ja. Men jag tvingades till mina skulder. 35 000. Jag spelar inte kort längre. Jag har slutat för länge sedan, men det jag framförallt måste säga i mitt försvar är att ni flickor, ni har livränta medan jag inte haft någon inkomst, så att säga. Ni lyssnar inte. Natasha är en utomordentligt hederlig människa. När vi gifte oss så trodde jag vi skulle bli lyckliga. Lyckliga allesammans. Herregud. Systrar. Jag älskar systrar. Tro mig inte. Non, je ne regrette rien, car ma vie.